Gunillas show A Night with the Persons närmar sig med stormsteg. Och som med alla stora föreställningar gäller det att vara väl förberedd. Okej, nu vet inte jag exakt hur jag ska göra med vilken ordning det ska vara i här. Erika, vi måste tänka på vilken ordning det är, för att jag måste byta om. Du måste byta om. Och då tänkte jag att Shane skulle spela ett piano. Så att vi har tid att byta om, för vi har ju olika kostymer på oss. Så ska vi skriva ner någonting, eller vad tycker du? Det här är Erikas och min show, helt klart. Alltså, det är The Night with the Persons. Men jag måste, och Erika måste ha tid att byta om. Det är därför som vi måste lägga in andra. Som, och vad kan vara bättre än att höra på underbart pianospel? Vi måste ha ordning och reda på det här, eller hur, Erika? Mm. Öppningsnummer. Det är jag, Gunilla. Jag kommer hälsa alla välkomna, och det kommer väldigt kort säga välkommen till vår show. Och nu så ska vi demonstrera lite grann vad vi kan göra i familjen Persson. Alltså, det är jag som regisserar hela projektet. Det är jag som talar om var skåpet ska stå. Naturligtvis. Jag kommer att koordinera allting så att det blir bra iscensatt. Oh, look at this. This is perfect. You like it? Like, yes. It's absolutely just perfect. I like an intimate place. Yeah, I don't want any larger than this. This would be great. Great. Som manusförfattare så är det väldigt viktigt att man hela tiden får ut sitt material. Och det här är ett av de bästa sätten att verkligen visa vad det handlar om. Och det kan ju hända att det sitter någon viktig producent bland publiken. Och det hoppas jag ju på. Så andra numret är Erika. Wish upon a star. Men jag tror att efter att Erika har spelat, då har jag tid där att byta om eventuellt. Eller också inte, utan vad jag gör är att jag låter Shane spela en egen sång när Erika går ut. Förutom mig och Erika så är det Shane som är Erikas pianolärare, Andrew som är gospel singer, och sen så är det då Ron som är min motspelare. Höjdpunkten kan vara själva slutet, då jag läser från mina dikter. Då kommer jag att vara galaklädd, alltså komma in med en lång klänning och sitta bara på en stol, en sån här hög pall i mitten av scenen. Och vara helt liksom avskalad, mer än med klänningen som lyser. Det starkaste momentet i hela showen, det är när jag läser mina dikter. Material som jag tror träffar folk rakt i hjärtat. Att folk kommer att sitta och häpna. Häpna. Crying inside. Dying inside. And so painfully aware that the translucency of your image lingers in my mind's eye like a good phantom whose presence I need to keep me breathing.